Mattias. Rätter du upp dig, håller han på mitten. Nu upp i kroppen, mitten. Perfekt. Kolla på bomen. Kom med hyft i kidan i svängen. Nu kollar du på nästa hinder. Fortsätt och upp med kroppen. Och upp med kroppen igen, kolla på bommen, yttersidan med i svängen. Bra, kolla på nästa hinder. Upp med kroppen. Och rakt efter. Bra. Rätt upp kroppen, håll galoppen emot. Upp med kroppen. Bra. Kolla på boxen. Fart, fart. Bra. Bra, klappa. Upp med kroppen nu. Bra, nya. Bra. Yttersidan med i svängen. Nu kolla på krysset. Första två kryssen, sen till bommen. Upp med kroppen och bromsen.